allesammans och välkomna till en ny video och en ny adventskalender. Idag ska vi öppna inget mindre än andra varianten utav Indie Beautys adventskalender. Och det här är alltså Indie Beautys för torr hud. De har inte mindre än fyra adventskalendrar, eller som de nu valt att kalla dem, juleboxar. Det här är alltså en necessär med 24 stycken produkter som du kan använda som en adventskalender, men de har alltså valt att kalla dem istället typ julboxar eller så i år. Och det här är den varianten som är för dry skin. Och som ni vet så öppnade jag den, är tung så jag måste sätta ner den här. Som ni kanske vet så öppnade jag den för combination skin. Och ni tyckte jättemycket om den, jag tycker också att den är jättefin och sådär. Men de har ju då några varianter till, de har också en oily skin som kommer på kanalen direkt efter den här. Och sen kommer också mystery varianten som jag tror är, jag har ingen aning vad jag har för förväntningar på den. Men hur som helst så kommer det liksom fyra stycken, jag lägger upp dem här så fort de kommer. Idag kommer i alla fall paketet med dry och oily skin som jag tänker att vi öppnar här efter varandra. Men vi hoppar in och jag kommer öppna den här på precis samma sätt som jag öppnat den andra. Jag kommer vända på den och sen kommer jag bara dra en produkt. För de här produkterna ligger ju alltså inte i typ en påse eller något sånt där, utan det ligger helt enkelt på, ja de ligger bara här i, oinslagna liksom. Sen vill jag också säga det, om du inte vet vem jag är, hej jag heter Margareta, så här år köpte jag jättemycket adventskalendrar och jag hoppas att ni vill stanna kvar och prenumerera på kanalen. Jag kan också meddela att jag kommer tavla ut några sådana här, men jag kommer göra det på min Instagram, precis som jag tavlar ut massor av andra kalendrar där som är helt skilda från kalendrarna här på YouTube. Så, eller kalendertävlingarna här på YouTube, så glöm inte bort att gå in på min Instagram för att ha chansen att vinna din egna Indie Beauty adventskalender här inom de närmaste veckorna. Nu snurrar jag runt på den här och sen öppnar vi den. Jag tror att vi fortfarande kan vara överens om att de här necessärerna från Indie Beauty är något av det sötaste vi har sett. Det måste vi säga. Det här är alltså en adventskalender då kurerad för torr hud, och det är ju onekligen jag. Så vi ska se vad som finns. I första lilla luckan kan vi väl säga, så har vi Squalane Refreshing Dry Shampoo. Det är en av mina absoluta favoritprodukter från Indie Beauty. Jag tycker att det är ett jättebra trashampoo, jag har lite i luggen idag faktiskt. Jättetrevligt torrschampo. Väldigt lätt och väldigt lämnar inget vitt kast i året. Spraya i, låt sitta lite, skaka ur eller borsta ur med borste, så får ni ett jättefint resultat. Och de här är också så billiga. Jag tror typ 130 spänn eller någonstans här runt omkring, which I really like. Okej, okay. Då har vi ett torrshampoo down. Vi vet ju givetvis vad majoriteten av grejerna är i den här kalendern, eftersom vi har öppnat combination skin, men vi vet ju inte allting. Här kan vi ta nästa grej och det är hårband. I the dry combination one så har vi fått hårbandet med gult. Det här är den som jag har i mitt badrum som jag använder hela tiden. I Indie Beautys förra så var det lila, det här är alltså den gula. Och de här är så bra, ett för att man kan rengöra dem mycket enklare än många hårband. Och de har det här fluffiga som gör att det verkligen håller bakhåret. Så jag tycker faktiskt jättemycket om de här hårbanden. De är också jättegulliga tycker jag. Very nice of them. Oj, här, i den här så är det en liten, när jag fick förra, vad heter det, när jag fick förra adventskalendern utav dem, för att den första så fick jag från dem då ju, så var inte lilla lappen här i. Och ja, man får också en rabattkod på 25% på ditt nästa köp. En liten extra bonus ifrån Indie, vilket jag gillar. Vi ska se här nu då, nu kör vi. Sen har vi här någonting då, deras, ooh, det här måste vara någonting nytt. Gud vad roligt att jag drog upp en ny. Det här är deras Refreshing Water Lily Facial Toner. Och det här är alltså en ett ansiktsvatten som ska hjälpa till både mot orenheter och lämnar en fresh feel, cucumber och water lily. Den här ska jag direkt stoppa in i mitt badrumsskåp. Alltså direkt, direkt. Gud vad roligt. Jag älskar ju jättemycket av Indie Beautys hudvårdsprodukter. Den här luktar väldigt mycket som deras originalformula på toner dock. Och om ni minns så var det inte min favorit. Men spännande, jättekul. Första produkten som har fått torr hud då, specifikt. Sen har vi deras Radiance Renewal Body Scrub. Och det här är alltså en body scrub till kroppen som har korn i sig, som exfolierar helt enkelt. Den är också, som ni vet, Indie Beauty är ju såklart cruelty free, vegansk och så vidare. Och den här är också gjord för lite känsligare hud. Dock så är det är både AHA och enzymer i, men det är också apricot kernels, alltså aprikoskärnor. Och det kan vara lite irriterande för att de är, till skillnad mot en del skrubbar så,
så har kärnor en vass kant oavsett hur små de är. Och det betyder att man gör microtears i huden. Och nu ska inte den här användas i ansiktet, men microtears i huden, så det kan vara lite dåligt. Så var lite småförsiktig tycker jag med en produkt som har fysiska korn i sig. Det är liksom inget livsfarligt och det här kan vara jättebra. Jag vet också att väldigt många människor föredrar den här typen av skrubb på just kroppen. Jag hade inte rekommenderat en skrubb till ansiktet med korn i. Dock vill jag säga att deras 3-in-1 exfoliating glelé, den har inte vassa korn, så den hade jag för att jag älskar den. Okej, nu ska vi se. Sen har vi en Care och Protect. Jag tänker ta upp båda samtidigt för att jag är så orkar inte prata om dem i omgångar. Vi har fått deras Care och Protect Repair Conditioner och Shampoo. Det här är samma som vi fick i Combination, så jag gissar också att det är samma som vi kommer få i Oily. Men det här är alltså deras färgbevarande shampoo och balsam. Och jag har testat väldigt, väldigt lite utav Indie Beautys hårvård förutom värmeskyddet och torrschampot, som ni vet är... Oj vad mycket jag har pratat om värmeskyddet genom åren. Det är så bra. Det syns att det doftar lite starkt på det. Jag vet inte om det har utgått på grund av att det är så starkt. Men det har varit en av de absolut bästa torra värmeskydden. Och jag har alltid väldigt höga förväntningar på... oj, det var lite blött uppe på min vattenflaska. Whatever. Jag har väldigt höga förväntningar på deras hårprodukter. Jag måste bara dricka lite vatten. Och these are really, really nice I think. Vi har fått en liten pensel med Indie Beauty, alltså till masker och så vidare för att applicera på ansiktet. Nu, eftersom det här är en så hudvårdsfokuserad adventskalender, så tycker jag att det här är ganska, båda de här sakerna är ändå ganska schyssta utfyllnader i en sån här kalender. Och det är så mycket fullstorlek i den här, så jag gillar det. Och den här är hur gullig som helst. Jag sparade från förra kalendern. Sen har vi fått deras Antioxidant Hydrating Facial Mist. Och det här står att den kommer funka både för dry, oily och combination skin. Jag vet inte helt säker på om det här är deras face mist som de har haft hela tiden. Oj, nu vaknar min hund till liv. Nu vet jag att han skäller lite. Nu, alltså nu kan jag lova att han skäller lite. Han sitter i fönstret och skäller när hundarna är ute på promenaden. Det kan jag lova att han gör. Men ni vet ju att jag är själv hemma nu och Fredrik är inte hemma. Han är iväg och jobbar. Du vet, han är sjökapten och jobbar borta. Och det betyder att dörren och sånt är öppen, så ni hör Harley mycket mer. Han är inte en skällig hund, men han får för sig lite sådär 3-4 skall, ni vet. Skitsamma, deras återfuktande ansiktsmist. Sen har vi fått... Oh, det här måste också vara någonting nytt, eller? Marshmallow Moisture Night Mask i Dry Combination och Sensitive Skin. Marshmallow Root, Bisabolol och PGA, Calms and Hydrates med ceramider. Ooh, hur mycket doftar det? Jag tänker ta av den här plomberingen, för det här blir 100% direkt in i Margaretas badrum. Spännande, jag ska till och med ta lite. För som sagt, den här ska rätt in. Det som jag gillar med Indie Beauty är att vi har svensktillverkade, veganska, snygga, söta och prisvärda produkter som går att få tag i överallt. Och jag hejar på dem alltid när jag kan heja på dem. Alltså när det är någonting bra eller jag vill att saker ska vara bra, jag bara heja, heja, heja. Och allt ska testas. Så jag kan säga direkt att de här två har jag inte testat, så de ska raka vägen in i mitt badrumsskåp. Och hoppas att den är bra. Är det någonting ifrån den ordinarie hudvården som Indie Beauty släppte då, när Therese Lindgren släppte Indie Beauty en gång för länge, länge sedan. Kan det vara 6 år sedan? 7 år sedan kanske? Så är det verkligen den återfuktande masken. Okej. Okay. Oh! Den här hade vi en liten debatt om i Combination Skin-videon. Det här är alltså Soft Hydrating Cleansing Mousse. Och det här är en nyformulerad utav deras mousse. Det står på den här lilla lappen. I din kalender hittar du en ny variation av vår storsäljare Rich Cleansing Mousse. Soft Hydrating Cleansing Mousse är mer återfuktande och formulerade utan sulfater och parfym. Vi vill veta vad du tycker om den. Genom att scanna QR-koden kan du ge oss feedback. Det betyder mycket för oss. Så det här är verkligen en typ en... En första, förstår ni, sortering liksom, där de vill ha våra åsikter extra mycket. Så jag hade rätt vid att jag inte tyckte att det var bekant, ni vet, att förra... Att jag inte kände igen den förra gången, eller att jag var osäker. Men det är ju också så att när de har gått från förpackningar på allting och ändrat förpackningarna, så är det också lätt, tycker jag, att bli lite fartblind och bara, gud, är det här samma? Är det här inte samma? Så that's exciting. Så den kom ju, jag har redan ställt in den som jag köpte från den videon i mitt badrumsskåp. Eller köpte, eller som jag fick i Oily Combination Skincare kalendern.
Okej. Det verkar väldigt bra det här i alla fall. Och sen har vi min boo. Alltså ni vet att jag absolut älskar den här ju. Det är Superfood Hydrating Toner. Det är lite rikare, lite fetare ansiktsvatten. Och till skillnad från den här så tror jag att jag kan se lite. Om jag skakar dem här och tittar på konsistensen, så ser den här Water Lily Facial Toner väldigt vattnig ut. Men Superfood Toner har lite som en, ni vet, har ni någonsin blandat aloe vera med vatten? Tänk den konsistensen som blir, ni vet att det är som en liten, det är som ett rikare vatten eller essens. Och jag älskar den här, det här är det bästa släppet någonsin tror jag. Kanske förutom, oj, SPF 30s dagkrämen. Någonsin, jag tycker att den här är så fin. Återfuktande, jobbar med djup återfuktning, mikrobiomet i huden, allt sånt. Så det blir jättekul att se skillnaden på de här och lite så. Men den här Superfooden, den kommer för alltid ha en plats i mitt badrumsskåp. Jag har haft den sedan dagen det släpptes, har jag haft den i mitt badrumsskåp och jag har inga planer på att sluta. Vi har sedan ett litet peptid och ceramid moisturizing cream. Och nu undrar jag vad min hund vill. Det här är sensitive och dry skin. Och det här undrar jag nu då, här är återigen, de har ju haft två stycken dagkrämer innan, alltså innan SPF 30 då rätten är på tub. Men det är ändå som är typ deras original, och sen har de haft den vita serien. Och den har inte hetat så här eller. Så antingen har de gjort om den helt, eller släppt en helt ny produkt liksom. Eller så har de bara uppdaterat den eller bara bytt namnet, jag vet inte. Men det står i alla fall att det är intensely hydrated och stärker skinbarriären. Och den åker ju också givetvis rakt in i mitt badrumsskåp. Som sagt, jag skojar inte när jag säger att jag absolut avgudar Indiebeautys produkter. Och jag kan ju säga direkt att det här är ju mycket mer up my alley. Hittills så tror jag att alla de här produkterna är från mig. I Oily så är det ändå lite såna här, eller i Combination så är det ändå några frågetecken om de kommer passa för mig. Nu ska vi se, vi har en till i kartong. Och det är deras Vitamin C Moisturizing Facial Oil. Och det är ju deras olja. Den är otroligt trevlig, jag har testat den, jag har den i mitt badrumsskåp just nu. Jag är inte världens mest oljeanvändande person, men jag gillar oljor. Speciellt om jag håller på med massage eller gua sha eller du vet så. Men det här är i alla fall en olja som ska tajta till huden och ge mycket lyster. Också jättefin i smink, alltså typ blanda in i din foundation och så vidare. Det är det jag känner, jag ska känna här nu om jag ska ta något helt annat. Sen har vi också fått deras antioxidant cleansing balm. Och vi pratade om någonting i mitt kommentarsfält från förra videon. Och en del av er säger att de har formulerat om den här. Alltså de säger att de inte har formulerat om den. Eller vad jag har förstått det i alla fall. Så jag har i alla fall inte hört någonting om en omformulering av den här. Men den är mycket mer. Okej, nu har den här precis varit ute så den var lite kall. Men jag märkte det på den andra. Den är mycket mer rinnig än tidigare. Och det är en del av er som säger att den sticker i ögonen nu. Men jag har använt den och tycker inte att den sticker i ögonen någonting. Jag har inte upplevt det problemet. Jag tycker att den har tagit bort smink lika fint. Du vet, alla sådana saker. Så det här är verkligen en av de bättre cleansing balmsen i prisklassen skulle jag säga. Otroligt lätt använt, ta bort allt typ av smink. Den är väldigt, väldigt oljig. Obviously så är den oljerengörig. Men jag tycker jättemycket om den här. Men bara en liten, liten heads up. Att jag ser att det är ganska många i det kommentarsfältet som säger att den här har börjat göra ont i ögonen. Jag vill också ge en liten disclaimer, att ibland när saker plötsligt börjar göra ont i ögonen så kan det vara till exempel sminket eller ögonskuggsbasen eller ögonkrämen som du masserar med oljan, alltså oljan, förstår du, i ögat som gör ont. Jag vill inte säga att det är så, jag bara så ni vet så kan det vara flera anledningar. Men jag älskar faktiskt cleansing balmet ifrån Enda Beauty. Sen har vi en Gentle Exfoliating Toner, 3% PHA. Och det här är alltså en exfolierande ansiktsvatten. Väldigt lik, ni vet, alltså inte alls samma ingredienslista, men ger väldigt liknande resultat. Till exempel Paula's Choice BHA, som ni vet jag tycker om. Det är en BHA, där är PHA. Den är också otroligt lik, vad ska man säga, gud jag måste ta någonting som ni vet om, skitsamma. Jo, Mandelic Acid till exempel från Bright Wish Trend. Den är en jättetrevlig, ganska snäll exfolierande ansiktsvatten. Betydligt snällare än Paula's Choice skulle jag säga. Men det är då PHA som också väldigt många mer har mindre problem. Alltså får mindre rodnad och så vidare. Än om de använder till exempel en BHA. So this one is really nice. Jag har testat den.
Sen har vi Arbutin och Licorice Glow Moisturizer. Och det här är en av deras nyaste släpp som liksom har släppts här nu innan adventskalendern då, för de kommer med lite nyheter här. Och det här är en ansiktskräm med jättemycket lyster, och jag har pratat om den här på min Instagram story. Och nu inser jag att min lampa är helt sned här. Ser ni någonting ens? Ja, det var, blev nog ingen skillnad kanske. Och den här är jättefin. Jag är faktiskt chockad över vilken fin jävla lyster man får av den här. Det är verkligen någon typ av mika eller skimmer i produkten liksom. Men den är så himla trevlig. Ljuvlig under makeup också. De är verkligen, alltså jävla vilka släpp in i beauty har släppt sista typ året liksom. Gud, vi har så mycket grejer kvar. Vi har deras Intense Hydrating Serum med pre- och probiotic. Och det här är en produkt som ska vara återfuktande givetvis, men det ska också plumpa, mjukgöra och balansera huden. Och jag tycker att den är jättetrevlig. Det är en ganska tjock formula, men den är väldigt trevlig. I like it a lot. Det är inte en supervattnig produkt, utan det är mer en ja, men den är fetare, rikare. Oj. I konsistensen. Sen har vi deras Intense 48 Protection Deodorant. Very nice. Och sen har vi, vad har vi här? Oh, okej. Okay. Deras Intime Cleansing Oil. Det här är en produkt som jag har, de har bytt i alla fall förpackning på den här också. De har bytt all förpackning ju eller så. Men jag har fortfarande den gamla. Och den här har jag i, du vet, vi har pool inomhus. Och i poolhuset liksom eller så, så har vi en liten dusch och så. Och där har jag intim oljan. För att ett, jag vet inte hur ni känner, men jag blir väldigt torr överallt, hela kroppen, härifrån till tårna, när jag har badat, speciellt om jag badat mycket. Så jag tycker det är jättehärligt att rengöra sig med en olja på kroppen. Och den här är extra härlig, för den är väldigt väldigt flötig på bästa möjliga sätt. Och jag gillar också att den är framtagen för intimområdet, för att jag kan bli hela torr i typ ljumskar och sånt. Så jag tycker om den här jättemycket, och jag gillar också att den inte är större än så här, för att man behöver väldigt väldigt lite. För den är väldigt väldigt slippig liksom. Ska se här, gud, det är så många saker kvar den här. Här i har vi också Vitamin C Bright Ice Cream. Inte ice cream som glass, utan ice cream som ögonkräm. Den här har jag bara använt typ 2 gånger, jag har ingen åsikt om den. Den står i mitt badrumsskåp. Jag har inte testat den mer liksom än bara någon gång, så jag har ingen åsikt än. Men det är deras nya Vitamin C ögonkräm. Sen har vi deras lip balm. 48 timmars moisturizing lip balm. Och jag vet inte om ni ser det. Det gör ni säkert, för det är 4K på den här jävla kameran. Ni ser allt. Så jag är så torr om läpparna. Du vet, nu har väderomslaget dödat mina läppar. Och nu vet jag att ingenting hjälper igen. Lagom till forever. Och det här är faktiskt ett riktigt bra underhållsläppbalsam brukar jag säga. Sånt här som jag kan ha på dagarna. Simpelt. Så det är nice. Det är bra läppbalsam. Sen så har vi Moisturizing Oil Wash. Och det här är väl en vanlig, nu ska vi se här. Ja, Soft och Rehydrating Body Cleanser. Så det är en rengöring som är rik på fuktgivande och mjukgörande ingredienser. Den har också lite fruktsyra och salicylsyra som exfolierar milt. Hudbarriären stärks och gör huden mjuk, lugn och skön. Spännande. Sen då, vad har vi kvar? 2 eller? Det här måste ju vara 30 SPF eller? Yes! Gud, jag var orolig att vi inte skulle få en sån här, jag behöver alltid stock up. Det här är SPF 30 Everyday Face Cream. Och det här är deras, den här krämen som jag började om innan, när jag pratade om moisturizing. Det här släpptes samtidigt, så därför klumpar jag ihop dem. När de, det här är superfood tonen ju, och då samtidigt när de släppte den här så släppte de då SPF 30. Och det här är, det här är en dagkräm med SPF 30 som är så fin. Man ser så jävla fräsch och snygg ut. Den är så återfuktande och härlig. Lämnar inget vitt kast och den är absolut ljuvlig. Personligen så skulle jag vilja säga att de här 3 produkterna är Indie Beautys absolut bästa produkter. De är så himla bra. Vad har vi här nu då? Sista produkten. Där har vi Moisturizing Ceramide Body Lotion. Som då ska matcha lilla kroppsrengöringen. Och den här är way up my alley. Jag hade kunnat köpa allting i den här necessären separat. Jag har antagligen gjort det med det mesta. Och jag tycker nyheterna som är i den här, vilket jag tror är de här 3. Ja, och så den här mousserengöringen då, men det var den andra. Nattmasken, face creamen och tonen. Åh, de ska direkt till mitt badrumsskåp ska jag säga.
Mycket taggad. Så himla roligt. Jag kommer som sagt tävla ut en kalender ifrån, eller jag kommer faktiskt tävla ut flera Indie Beauty kalendrar, men vi tar det sen på min Instagram senare, så ni får gå in på Instagram och följa mig, så slipper ni missa några tävlingar där. Super super fin kalender, även om som sagt vi kallar det julbox nu, förstår ni, så är det här väl från början tänkt att vara en adventskalender. Och det är en det är en väldigt väldigt fin box. Vill du börja testa Indie Beauty, vilket jag verkligen tycker du ska göra, då är det här ett utmärkt alternativ. Och necessären är supergulliga. Det är gullig. Glöm inte bort att titta på Mystery, Oily och Combination. Mystery kommer sist av dem. Så ska vi se vad Indie Beauty mer har gjort för varianter i år. Hoppas ni har gillat videon. Glöm inte bort att prenumerera. Missa inte mina andra adventskalendervideor för tusan. Så syns vi igen snart.